Ja, det var julen här igen. Dags för inviga snökuken. Som ni alla ser. Du vet, det är andra året nu på vår tradition. Jag kan glädja er att säga att den blev faktiskt 2,5 centimeter längre än förra året. Så att kuken har växt. En riktig åderpåle. Riktigt kan man säga. Så damer, ni vet vad ni ska ta er hem ifall ni känner sugna ikväll och inte har fått med någon grabb hem. Då är det bara att komma till Uxie på vår lilla gård här. Och sen så kan ni stånka och stöna med han hela natten. Jag lovar, bara du inte är för het så han smälter, jag menar alltså. För i så fall har jag en ledig plats i min säng. Nej, vad ska jag? Men i alla fall, som sagt, vi ska få lite information här. Snökuken, alias Bert. Han är så mycket som 1,42 lång. Ska jag bara. 1,50 var nu. Nej, 1,52. Jag har skrivit in här på förresten. 1,52 diameter står här att han är... Vad fan står här? Ja, okej. Ja. 32 centimeter typ. 34-35 där runt. Något sånt. Som motsvarar typ 3 decimeter. Är inte det mer än 3 decimeter? Jo, det är faktiskt 50. Vad fan har vi inlett? Ja, okej. Ja, han är i alla fall han är 2 fot. 2,45. Ja, 2,45. Det motsvarar alltså 50 i skostorlek. Ja, 90 i skostorlek. Vad är det mer vi kan säga? Jo. Fasta bollar. Helt underbara. Ja. Jävla hingst kan jag säga så. Eller vad säger du, Tåg? Jo, visst fan. Ja, fy fan, det är inte lätt det här alltså. Det har varit ett jävla jobb. Men sist så fick vi liv igen. Han var inte nerfrusen hela året förra året. Så att Bert är tillbaka igen. Efter lite kämpande. Och sen har han växt på det också. Så att han är hur glad som helst. Vi ser nästan att han hoppar. Woohoo! Yes. Nej, det var allt för detta året. God jul. Sug kuk.